Mina damer och herrar och icke-binära, varmt välkomna tillbaka till Edinized, din svenska Pugtuber-kanal. Idag är det ett extra avsnitt vi ska göra och vi ska öppna upp en fan-made mystery box. Och den här har vi fått utav en av er där hemma, Charlie. Stort tack till Charlie, hen har fixat den här boxen åt oss. Så, ja, stort tack, vi ska stilla öppna upp den här. Men innan vi går vidare för att göra det, vi gör så att vi gillar den här videon, prenumererar på kanalen och så ser vi till att vi i kommentarsfältet tackar Charlie så hemskt mycket för den här mysteryboxen. Men nog om det, mysteryboxen är nämligen så här att hen har gjort lite egna booster packs. Det jag kommer dra fram och göra lite energy guess games också har jag fått som jag har fått för mig det. Jag fick ett litet brev inne i den här mysteryboxen innan. Jag har inte sett någonting själv där i ut. Jag fick hjälp med sambo att börja plocka upp ut allting som fanns i den här. Så om ni undrar varför den är redan lite öppen ut sen innan. Så det kommer lite energy guess games och lite annat spännande. Mer än så vet jag inte, så jag är lika excited som ni är. Så vi går vidare så kör vi igång. Och här har vi den då, den redan lite öppnade mysteryboxen som min sambo var så gullig med att hjälpa till att öppna. Och se, vi har en liten söt Eevee här i såklart också. Gud så gulligt, ja men vi tar Pikachu. Bara för idag. Så blir det en Boop the Snoot, Eevee Loot, We Love You. Kolla! Det är perfekt. Han vet att jag älskar. Det får ligga sig på sidan, jag får inte det så bra att stå upp så länge. Men det blir en Boop och Snoop här ändå. Boop. Gud, så kul. Här har vi, ja men lite packs. Som vi ska öppna då. Riktigt, riktigt kul. Och här har vi McDonald's paket. Och här gör vi ha någonting också. Någon typ av ram. Och lite bulk här i. Gud, så spännande. Jag tänker att vi avslutar med packsen. Jag är lite nyfiken vad som finns här i. Och den här kör vi. Det känns som att det är något speciellt kort här i. Jag vet inte vad det kan vara. Men vi kommer till det. Vi kommer till det. Eller vad ska vi göra? Vi tar den här. Den var lite halvt öppen ändå så. Och vi har en Victini på framsidan. Av den här Victini-boxen. Och det är holographics, det är reverse, det är rares. Men här har vi lite bulk. Här har vi lite bulkpicks, men bulkkort då. Cinderace. Det här är ett deck med andra ord. Det här kan man göra. Det här är en färdig. Men såklart. Och det måste ju vara då själva Victini. Däck som man får här i. Ja men såklart, man kan spela med. Den här kommer jag testa och lira någon gång med min sambos syskon som spelar det här. Ska testa och se om den här håller upp sig. Eller vad tror vi? Du vet säkert bäst om dig själv där, Charlie. Nej, gud så kul. Och så har vi en snygg Victini här också. Och ingen oro, jag kommer skaffa sleeves till dessa så jag kan spela med dem. Och självklart ska den här Victini finnas med där också. Kul. Jag skulle inte påstå att jag är ett proffs eller väldigt duktig på det här utan jag tillhör nog tyvärr det sämre slaget. Men jag tycker det är kul i alla fall. Oh! Här har vi lite grejer. Vi har lite coins. Pikachu coin. Gud så söt. Och lite kort här också. Oh! En Victini. Hur gullig som helst. Vi har ännu mer. Gud, när ska det ta slut? Ah, sådär. En liten plast- eller papperscoin. Från av Rowlet. Och lägger den lite grann så på sidan. Oh, Dragonite! Gud, så fin! En klassisk Pokémon. Och nu har jag den egentligen som coin också. Den här kommer inte min egen lilla coinsamling. Och sen så har vi en
Raikou. De här är cool, coola coins faktiskt. Jag gillade faktiskt framförallt Dragonite och Raikou. De var coola. Det var den lådan borta väl i grunden lite länge. Och så condition markers. Såklart. Vi får lägga här strax bakom packsen. Vi kollar vad det här är. Är det här någon typ av... Jag testade ju en sån energy guess game på den här. Filat framsidan. Ska vi säga darkness? Nej, det var inte det på den här. Oh, det här är ju old school. Mudkip. Rowlet ifrån Celebrations. En Pikachu och en Tepig. Åh, Celebrations då. Gud, så coolt. Leafeon. Såklart. Åh, lite japanska. Venonat. Shiny Azumarill. Den är cool. Det är en shiny Pokémon. Wow. Och det är från den här när de hade två olika energies också. Eller types. Och den här var då fairy och vatten då. Ja, rest in peace fairy. Radiant Lucia. Gud, vilka fina kort. Den här har vi dragit tidigare. Gud, så fint. Och en Eevee promo. Hon är trött, ligger och solar sol. Så där ser det Mishy ut, min lilla bobbe. Ut själv på somrarna när solen är framme. Då ligger hon alltid i solen på sidan och bara solar. Aj, gud, så fint. Och Churchin. Mer japans. Och sen har vi den här som man får i Tins. Chimchar. Bulbasaur. Mudkip. Froakie, Cyndaquil och Popplio. Den här coola Celebration-grejer faktiskt. Riktigt, riktigt coola. Ja, tack så jättemycket Charlie. Men min favorit var nog Eevee av de här i den här samlingen. Så märkte nu att du inte har någon sleeve, lilla vän. Så du ska få en sleeve av mig. Så... Bara för att ha en Eevee, boop the snoop, lilla Eevee loot, we love you. Så där får stå i bakgrunden. Och de här korten kan vi lägga åt sidan där så länge. Ah, gud så kul. Vi går vidare till dessa packs på en gång då. Vi försöker få bort de här lilla häftstiften så vi inte drar upp något kort i dem. Vi ska se. Gud vad... Vad heter det? Ambitiöst ändå. Att göra sig egna papperspacks av det. Nu borde det vara Energy Guess Game ändå. Så 1, 2, 3, 4. Jag gissar på lite Electric. Psychic. Och det var ju inte. Men vi går vidare. Clefairy. Och där från Lost Origin. Okej. Okay. Clefairy. Där är inte från Lost Origin. Jag tror jag är från Guardians Rising. Lost Origin igen med Gumi. Fusion Strike med Skarmory. Hidden Fates med Giovanni's Exile. Rockruff. Ledyba. Och en Flareon som Reverse Rare, såklart. Riktigt fin. Den ska in i sleeve. Och sen en Toxtricity V från Rebel Clash. Kul! Vilken fin hit! Nej, det är så snällt att lägga ner all den här energin och tiden och fixa någonting åt mig. Jag är riktigt tacksam. Det är jättefint att göra utav dig. Toxtricity V från Rebel Clash. In his sleeve. Så typiskt nog, för jag visste inte riktigt hur jag skulle göra, men så glömde jag bort när jag höll på att förbereda det här. Min lilla card stand som jag har. Nu håller den en Charizard i min samlingshylla. Än så länge. Men, det här funkar ju gott ändå. Vi har ju massa andra grejer som fyller ut det här med. Kan jag göra så här.
Så kan de här korten ligga på sidan. All right. Ja, vi går vidare till nästa pack. Sådär. Ett annat paket. Fyra till framsidan. 1, 2, 3, 4. Alla byxor är och dyra. Och så gissar vi på lite vatten. Metall. Men metall rostar ändå i vatten. Arrokuda. Girafarig. Pineco. Crubbish. Schoolboy. Galarian Berserker. Sandile. Och det här verkar vara ja, lite blandat också för Future Strike. Och just nu är det Vivid Voltage. Grymt sätt om du frågar mig dock. Lucario, Reverse Rare från Vivid Voltage. Känns som att du kommer få en Reverse Rare i varenda paket nu. Och sen en Tornadus Holographic från Vivid Voltage. Och just den här Tornadus har jag faktiskt inte. Så den här kommer gå rakt in i min samling där också. Så där jävlar med dig. In i sleeve. Snyggt. Du får stå bredvid Toxtricity där. Det blir superbra. Och Lucario, du också. Ah, sådär. Så coolt. Jag har ju fått lite från Tom tidigare som gjorde en mystery box till mig också. Och det är så tacksamt. Det behövs verkligen inte, men ni har gjort det ändå. Och det är... Jag kan inte säga så mycket mer utöver att jag är jättetacksam. Det betyder jättemycket. Ja, det är verkligen gulligt utav er. Vad ska vi se på nu hörni? Har ni något förslag? Darkness, fighting. Fighting? Vi kör fighting. Oh, vänta! Jag råkade dra fram en för mycket. Empoleon. Holographic. Drog jag fram? Ja, jag tror jag gjorde det för mycket. Empoleon Holographic. In på framsidan. Och där har vi Darkness. Och det är från... vad heter det? Alola-perioden. Sun and Moon, men ja. Jolteon. Ah, borde snort Evolute, we love you. Så där gör vi. Det är också en rare. Jajamän. Två rares i samma paket. Lost Origin. Och Fusion Strike Energy Reverse. Coolt. Coolt, coolt, coolt. Empoleon. Du ska få en sleeve. De hänger framför Lucario Company. Ja, så där kan man också göra. Man kan råka dra en för mycket. Det har hänt mig förut. Så. Jag är inte professionell. Nu ska vi se. Bort med den här. Har ni sett mig till så här? Koncentreringsface varje gång jag ska försöka sätta i och vara lite försiktig. Jag vet inte vad jag gör. Jag har fått höra om det tidigare att jag ser lite. Gör något och lite drott med ansiktet. Okej, nästa paket. Fire. Jag tror det är fire på den här. Så där. Fyra kort framsidan. Och vi ser på fire. Fighting! Ah! Tusen också. Vi går vidare. Osha Waltz från Vivid. Chilling Rain med Cast Form. I rainy formen. Mudbray från Vivid också. Detsamma Vaporeon. Boob, Snoot, Evilute, we love you. En Vulpix. Från Fusion. En trainerkort från Vivid. Metapod. Klassiker. En Swadloon. Reverse. Och efter Swadloon så har vi en Single Strike Style Mustard. Äh, men så kul. Så roligt. Det här var ju ett kort som jag lyckats dra var 2-3 gånger. Från Brilliant Stars också. Det var liksom, jag fick den här 2-3 öppningar i rad. Så den här är faktiskt väldigt, väldigt rolig att dra. Nu igen. Nej, men gud, så roligt. Den är tillbaka. Single Strike Style Mustard. Med en full art också. Att ge bort en sån här full art. Men, nej, det är coolt. Nej, det är stort. Tack så mycket. Mustard alltså. Oh.
Känner hur jag känner ändå hur det blir lite så här små glädjes irritation för jag dragit det här kortet så många gånger. Ja, men det är kul. Den här kommer jag dock spara just på grund av just symboliken från av den här videon. Sådär. Yes, här har vi ett sista av paketen. All right. Här har vi någonting som slivet till och med. Okej, okay. Fyra framsidan, 1, 2, 3, 4. Yes. Och så gissar vi på, vad ska vi gissa på? Leaf Green Grass. Fighting igen. Okej. Sådär. Oh, det är någonting som glittrar bak. Det är någonting som glittrar bak. Vad vet jag inte. Fighting. Poliwrath från Lost Origin. Chilling Rain with Sobble. Carbink. Ah, Snoot, Eviloot, We Love You. Thank You. Jag kan inte prata, jag blir så torr i munnen plötsligt. Jag blir så excited. Super Effective Glasses. Meowth. Hisuian Basque Legion. Och det här är från ett av dem som man får... Ja, när man köper de här... Build and Battle Boxes. Coolt. Och efter det... Mew EX från... Celebrations. I ganska fint skick också. Nej, gud, så fint. Och får den också en riktigt fin hit därifrån. Snyggt. Nej, Mew är en... Ja, men alla älskar Mew. Finns det någon som inte gillar Mew? Det är en bra fråga i för sig. Men det här... Den här och Single Track Mustard... Ja, men det är ju faktiskt en... Ja, men hit rate som går till råge. Hur coolt som helst. Så där, vi lägger det i bakgrunden. Och Hisuian Basque Legion, du ska också få en liten sleeve för att sen hamna i min binder bland mina andra promos av Acer Radiance. Gud så coolt, jag är jättenyfiken nu vad som finns här bak. Vi väcklar ut den här så vi kan ha den lite stående. All right, en redo, för jag vet inte om jag är det. 1, 2 och Corviknight från Darkness of Blaze. Och där är också en sån från Build and Battle. Ser en Pikachu där bak. Lite väl använden också. Men sen samma ska jag ändå korta dig. Den är så... Så coola grejer. Och Coronite från Darkness of Blaze. Nej, men vilken rolig liten fanmail att få så här. Det här behövdes verkligen göra, Charlie. Stort tack. Det här blir superkul. Och trots ändå att jag dragit... Single Track Mustard så många gånger tidigare, så kommer jag välja att spara den här just för den här att jag har fått den som en gåva. Den är... Ja, men det här betyder mycket. Stort tack. Och ni som är där hemma, som har tagit del av, fått glädjen att dela med oss av det här ögonblicket, det är bara tack vare utav Charlie. Så vi gör så att vi i kommentarsfältet levererar massa applåder och tackar Charlie för det här bidraget. Glöm inte att gilla videon, prenumerera på kanalen. För som sagt, det kommer en till video på fredag. Det här var ju bara ett extra avsnitt. Stort tack återigen, Charlie. Vi ses på fredag. Ha det gott så länge. Hej då!